Rebelz startades runt 2009, årsskiftet 2009-2010. Och jag visste väl inte riktigt vad jag skulle starta för bolag. Utan jag ville testa att vara egen företagare och köra e-handel. Det var väl där jag visste. Men sen hade jag ju tränat i något år. Då tänkte jag att jag började testa att sälja i jutsu-dräkter. Och det är på den vägen vi börjar. Och lokalen som är nu, den är jag svinnöjd med. Den har blivit precis det som jag har haft som dröm. Folk ska kunna känna sig varmt mottagna och välkomna. Och sen att det ska vara lite chill liksom, när man kommer in. Det ska vara ett ställe där man kan åka och hänga och bara snacka i ljud så kan man sporta överlag. Ja, good vibes only, jag tänker. Sen har jag en bakgrund i IT. Så jag hade ju enkelt att komma igång med e-handeln. Det jag tror jag gjorde rätt från början, det var att jag tog med den snabba supporten som jag hade från mitt gamla jobb, tog jag med in i det nya företaget och applicerade den på kundservice-nivån. Liksom. Så all kundservice, man skulle få svar snabbt och så bra information som möjligt. Och det är där jag har jobbat på hela tiden. Sen har jag haft tur att min mamma kan vara med och hjälpa mig nu när Rebelz har vuxit lite. Så jag har lärt upp henne så hon kan hantera in- och utleveranser. Så hon är med mig och packar när det behövs. Hon kan även hjälpa till med butiken. Som egen företagare kan man ju aldrig vara helt ledig. Men det är skönt att kunna ha någon som kan backa en när det verkligen behövs. När det krisar och man kanske måste vara hemma med sjuka barn. Det är ofta att folk hör av sig och har problem med storlekar. Och jag försöker alltid hjälpa till så mycket jag bara kan för att man ska hitta den perfekta storleken. Det brukar alltid bli att jag tar mått på olika dräkter. Så att de ska kunna få en bra känsla för hur dräkten kommer sitta innan de har köpt den. Men sen har jag också en stor databas med kundreferenser. Storleksreferenser. Olika mått på lår, bröst, stuss, midja och så vidare. Så jag har ett bra underlag att kolla på vilka storlekar som passar vilken kroppstyp. Och den använder jag hela tiden. Så utan den så hade jag inte kunnat ge den servicen som jag kan ge då. Det har ju vuxit väldigt mycket de senaste åren. Men det är ju fortfarande kärleken till kampsporten som driver den. Jag är inte inne på den mannen på det sättet utan det är ju... Jag tycker att det här är det roligaste man kan göra.